Hur ska man förändra det dåliga idag, Zlatan, till något bra mot San Marino? Nej, vi måste få igång ett spel. Jag menar, det, om du ska klara till EM, du måste spela fotboll. Om du kollar i dagens fotboll, toppfotboll, kolla alla lagen i Champions League. Det är spelande lag, det är inga lag som skjuter av boll eller tappar boll. Vi måste spela fotboll helt enkelt. Och vad ska ni göra för att kunna lira boll då? Vi ska sätta in där i mittfältet så du ska styra och ställa. Fråga för muskaptenen. Okej, tack så mycket Zlatan.